Kan du säga till henne vacker tass? Vacker tass. Och så går du lite närmare. Här, ja. Ja. Vacker tass. Vacker tass. Vad duktig hon är. Vacker tass. Om du sätter den ner så kanske det går bättre. Vacker tass. Ja, duktig tjej. Vad duktig hon var. Sätt ner så att hon kan ge dig tassen. Vacker tass. Se, ja, det var bra. Nu får du ge henne. Duktig tjej. Vad duktig du var, Sandy.